Oliver Hartz-Nikolic. Ni låg under med 3-0 långt, ganska långt in i tredje perioden och vände matchen till seger 5-3. Vad säger du om matchen? Nej, vi är ju under isen i två perioder, det är vi absolut. Det är inget att sticka under stolen. Vi spelar riktigt dåligt, kommer ut med dålig inställning och sånt. Men tredje perioden visar vi en stor karaktär. Väldigt bra lagande och alltihopa. Så vi spelar riktigt bra hockey, så som vi ska spela i tredje perioden och vänder det. Du fick in den vändningen där genom att göra 1-3 där. Vad har du att säga om målet? Nej, men det var... Jag fick spela med Jeppe igen och vi har väl bra kemi, så det funkar bra där. Och han lägger in en puck på mål och vi pratar om att komma in på mål lite. Så jag ställde mig där och försökte bara slå in så många returer som det gick. Och till slut gick den in. Så det var väldigt skönt. Och som du säger, det är just bra karaktär. Och jag kollar på att 5 mål på 9 minuter, det är ju ganska bra utdelning. Ja, verkligen. Vi har 0 mål på 2 första perioderna och sen slår vi in 5 stycken, inte fel. Jag tror ni sköt 52 skott om jag hörde rätt, men det kuggar ju inte riktigt som du säger, 2 perioder. Man måste säga att deras målvakt var ganska bra också. Jo, absolut. Han var riktigt duktig och vi inte tar någonting från han, men vi gjorde det väldigt lätt för han också. Det gjorde vi kom ju inte in på mål så som vi ska göra och han fick se pucken ganska väl ända från bollinjen som han egentligen inte ska göra, och då blir det inga mål i hockey. Vad tror du det betyder framöver då att ni lyckas vända ett sånt här underläge i en match som ni egentligen folk tror ni ska vinna enkelt? Ja, men det är klart vi ska vinna en sån här match, men nu när vi vänder tror jag det skapar mycket självförtroende framöver. När vi ligger under så vet vi att vi har chans att vända varje match nu, och även fast vi har ju 5 mål på 9 minuter som du säger, och då vet vi om att vi har den kapaciteten, så det är en självsäkerhet i laget. Men då säger jag grattis till segern. Tack så jättemycket. Tack.